Halli, hallå allihopa. Här är vi mitt i Alsike, heter det så. Knivsta, söder om Uppsala, norr om Stockholm. Men lite sådär precis mitt i mellan skulle man kunna säga. Då kanske ni undrar vad tusan vi gör här. Det är nämligen så att den här gamla Bettan som har varit med sedan 1995 skulle behöva lite omsorg som inte jag själv kan eller kanske bör bistå dem med. Det är så här att framgaffeln har börjat, eller fram och fram, det finns ju ingen bakgaffel, gaffeln har börjat läcka och då är det dags att packa om den. Och egentligen är det lika bra att packa om båda två, annars är det väl bara en tidsfråga innan den andra börjar läcka. Och jag har inte riktigt kunskap, plats eller verktyg för att ge mig på det, känner jag. Och då tänkte jag som så här att det skulle vara trevligt att testa på den här lilla höjverkstaden som dyker upp titt som tätt i mina flöden, som ni säkert också har sett. Jag tänker på Simplik verkstäder, eller Simplik MC-verkstad, som ligger här i Knivsta. Jag har fått bokat en tid och de ska ta och kika på gafflarna och packa om dem helt enkelt, byta packboxar. Så att det är dit vi är på väg nu. Som ni kanske även kan se så har jag fått på nya backspeglar. Och ja, det är samma modell som den förra, så det är inte jättespännande där. Dessutom så är jag lite brydd med att de här inte går att fästa ordentligt över den här lilla brickan där. Jag får se om man kan tajta till det på något sätt sen. Men anledningen till att speglarna byttes var framförallt att det fanns en spricka i ena fästet på höger spegeln tidigare. Så då blev det till att beställa nya backspeglar. För att inte riskera att den ska flyga av under färd. Det hade varit förargligt, eller hur? Sådär, nu börjar vi nog närma oss här med stormsteg, ska vi se om jag har tolkat kartan rätt. Det finns en jäkligt fin väg. Egentligen både en väg. Det finns många fina vägar hit. Både från Uppsala, från Stockholm och även andra hållet. Så det kan jag varmt rekommendera om man inte vill ligga och blåsa motorväg när man tar sig hit. Nu ska vi se. Kolla, här har vi det. Simplik MC. Perfekt, då ska vi in här. Porten är öppen för oss. Då skriver jag mig in här så ses vi där. Det ser väl trevligt ut där i den här lilla mysiga verkstaden hos Simplik. Stort tack för hjälpen, grabbar. Trevligt gäng det där. Jäkligt smidigt att beställa tid direkt över Instagram och snabbt gick det. Så att, bara gott att säga. Behöver ni serva hojen, byta däck eller vad det nu än kan vara. Kolla i deras hemsida, de har jäkligt schyssta priser. Så ses vi nästa gång.